Jag heter Britt-Marie Strömberg och vill hälsa dig varmt välkommen till gudstjänst här i Pingstkyrkan i Edsbyn. Spelar och sjunger jag Christer Stenberg och våran pastor Jakob Axelsson predikar. Och idag firar vi våra mammor på morsdag. Och jag kommer ihåg när mina barn var små så hörde jag Thomas gick upp. Han gick och väckte barnen och så gick de ner. Och de trodde ju naturligtvis att jag låg och sov. Jag hörde hur de rumstrerade nere i köket, fixa kaffe och fika. Och någon gick ut och plockade blommor. Och så hörde jag dem kom tassande upp för trappan. Och där gick det inte att smyga för den knarrade ganska bra. Och så öppnar de dörren och kliver in. Och så sjunger de. Morsgrisar är vi allihopa, allihopa. Det är ett härligt minne. Nu är de ju stora, så nu får vi träffas och fika. Och då är det jag som bjuder på fika. En annan härlig information är att vi får träffas fysiskt 50 personer nästa söndag 6 juni i gudstjänsten. Och det är så underbart att få träffa dem som man inte har sett på så länge. Och naturligtvis så tänker vi på avstånd ändå. Och vi kommer att ha angivna platser och öppnar upp mot kaféet. Barnen, de träffas nere i ungdomsvåningen. Nu får vi be att det här håller i sig med att det blir en nedgång av smittan så att restriktionerna kan tas bort i sommar. Då ber vi. Tack Jesus för att du tar hand om den här gudstjänsten och oss idag. Tack för ordet, sången och musiken. Tack för att du tar hand om alla mammor idag. Och jag tackar dig för din nåd och din trofasthet emot oss. Tack för hjälp i nöd och tack för tröst och uppmuntran. Tack för att du välsignar och bevarar och beskyddar oss. I Jesu namn vi ber. Amen. Den senaste månaden har vi ägnat oss åt att bygga ett växthus. Det ska bli grönsaker och snittblommor och lite allt möjligt. Jag har egentligen aldrig förstått mig på det där med trädgårdsintresse jag är. Jag menar, hålla på och rensa ogräs och vattna och sträva på vetskapen om att bara efter någon månad så är allting borta. Jag kommer ihåg att Thomas Sjödin en gång citerade en trädgårdsbok som jag gav mig en lite annorlunda syn på den då. Det var någonting i stil med... Man kan aldrig bli riktigt lycklig med sin trädgård förrän man har försonats med tanken på alltings vissnande och död. Och kanske det är så att de här trädgårdsfantasterna har någonting att lära oss om själva livet. Att inte förrän man också accepterar sitt eget åldrande och till och med försonas med tanken på att man ska dö. Inte förrän då kan man också leva och njuta livet fullt ut. Och så tänker jag nu. För det var ett till citat. Ingen istället för att försöka få tiden att stanna. Så gäller det att smycka dess flykt. Alltså. Det är poetiskt nästan, att smycka tidens flykt. Så tänker jag nu, att jag vill inte bli någon grinig gammal gubbe som sitter och muttrar över att åren springer iväg och att livet har gått. Nej, jag vill nog istället försöka känna tacksamhet över det som är. Och jag tror att den tacksamheten väldigt mycket bottnar i min trygga förvissning om att döden inte är slutet. Jag har aldrig fattat vitsen med att i trädgården krypa omkring på knä, för efter någon månad när det blir kallt, då vissnar alltihopa, ja då dör allt. Men vad vore sommaren i sin glans
om inte alla vackra blommor fanns. Den skönheten förgyller våra liv. Tillvaron blir mycket mer attraktiv. Så sluta inte drömma om nästa vårsäsong. Fortsätt i din trädgård göra snyggt. För man kan inte stoppa tidens gång. Därför bör man smycka dess flykt. Ja, smycka tidens flykt. Kanske har jag tänkt någon gång ibland varför man behöver pärlhalsband. Och varför ska man färga håret vitt när det silvergråa kommer kostnadsfritt? För vad vore livet utan lite flärd? Vi skulle få en väldigt tråkig värld. Och särskilt när bekymren mot oss trycks, så kan man väl behöva lite vardagslyx. Så unna dig en stund på Olivias hårsalong. Njut ut av espresson som hon bryggt. Man kan inte stoppa tidens gång. Därför bör man smycka dess flykt. Och sakta har jag insett meningen med den gamla syföreningen. För hjärtat gläds åt duken i damast. Och lycka kommer med ett virkat överkast. För jag vet ju hur en hemmiljö förskönas av ett upphängt splitcanespö. Och därför kan jag ana harmoni som en del kan känna i en ny gardin. Så sy något riktigt ljuvligt, en klänning av chiffong. Inred glasaltanen som ni byggt. För man kan inte stoppa tidens gång. Därför ska man smycka dess flykt. Ja, det är nog så på livets höst att vi fått det vackra till vår tröst. Först när man har försonats med sin död, då först kan man leva med en inre glöd. Så var inte bitter, vresig eller vrång. Bejaka glädjen som du undantryckt. Nej, man kan inte stoppa tidens gång. Därför ska man smycka dess flykt. Ja, smycka tidens flykt. Smycka. Morsgrisar är vi allihopa. Vilken härlig bild. Tack Britt-Marie för den. Och tack Christer för dina tankar och din sång och musik. Och jag skulle också vilja börja att säga ett stort grattis till alla mammor idag på Mors dag. Om du tittar på det här någon annan dag så inkluderar jag dig också i det. Vilka hjältar ni är. Och jag menar verkligen det. Jag kan ibland vara lite avundsjuk på att inte fått uppleva den där känslan av att ha burit på ett liv. Ens eget barn inom sig. Den där närheten, rörelserna. Alltså det måste ju vara förunderligt. Samtidigt så är jag inte så avundsjuk på de där tuffare delarna som illamående och värk och förlossningen. Men sen så har vi ju då ett liv av kärlek och omtanke. Jag är så stolt och tacksam till min fru Sofia som är en sån fantastisk mamma till våra barn. Jag är tacksam för min mamma Viola. Hon födde 4 barn. Hon var engagerad, hon var framåt social. Hon var så duktig, talangfull på mycket.
Men när jag nyss hade fyllt 6 år så slog sjukdomen MS till med full kraft. Och som en ung kvinna, bara drygt 30 år, så blev hon förlamad. Efter den stora första smällen så repade hon sig och kunde gå med stöd. Men hon hade en ganska aggressiv form av den här sjukdomen som bröt ner hennes förmåga att röra sig. Bröts ner steg för steg. Och efter 20 års kamp mot sjukdomen så fick hon lämna den här världen. På grund av att jag var så ganska liten när mamma fick den här sjukdomen. Och det var liksom så stor omställning. Jag kände att jag kanske inte riktigt fick chansen att lära känna min mamma. Men ändå så var jag stolt över henne. Jag älskade henne djupt. Och jag har funderat en del på hur jag har påverkats av att ha vuxit upp med en mamma som har varit sjuk. Och jag skulle kunna prata om många saker när det gäller det. Men vi har de senaste veckorna talat om saker som Gud använder för att vår tro ska växa. Vi har talat om 4 ämnen och den femte och sista saken har med min mammas berättelse att göra. För det här med lidande, sjukdom och orättvisor, tragedier, katastrofer. Det är en sån här vattendelare när det kommer till tron. För några är det så att man kanske växer upp i kyrkan. Man tror på Gud. Och så upplever man en kris av något slag. Och så undrar man, var finns Gud i det här? Och om man inte finner något bra svar på den frågan så är risken stor att man faktiskt sen tappar tron och lämnar den. Men även om de här berättelserna finns, jag känner flera personer som har gått igenom det, att man har trott på Gud, man har varit med i kyrkan och så har något tragiskt hänt och så undrar man, finns Gud? Och så lämnar man sin tro. Men det kanske inte är egentligen så vanligt som man kanske skulle kunna tro. För att vi alla går igenom tuffa saker. Men för många av oss har det inte inneburit att vi har förlorat vår tro på Gud. Utan faktiskt så kan det bli tvärtom. Att det har fört oss närmare honom. Det kanske vanligaste argumentet mot att tro på Gud, det är ju det här med lidandets problem. Klassiken att om Gud är god, hur kan det då finnas så mycket orättvisa och lidande i världen? Och ofta när jag hör den här frågan så är det så att man pekar generellt på orättvisan och lidandet i världen. Alltså lidandet kanske hos någon annan, men inte hos sig själv. Och om du brottas med det här, liksom den här frågeställningen, så skulle jag vilja rekommendera dig att hitta någon som du vet har gått igenom svåra saker, men som du också vet är varmt troende. Och så skulle du kunna fråga den personen, hur kommer det sig att du tror på en god Gud trots det som du har gått igenom? Jag tror att människor är beredda att ta det samtalet. Så om du funderar och är ärlig med den funderingen, gör det. Fråga någon som du känner som passar in på det. Och det är så här, om jag använder andra människors lidande som bevis för att Gud inte finns, då är ju faktiskt risken stor att jag hänvisar till människor som tror på Gud trots sitt lidande. Om man hänvisar till sitt eget lidande, då är det ju en annan sak. Och det kan jag förstå. Att det kan bli så att man är med om någonting tufft, jobbigt. Och man ifrågasätter vart Gud är någonstans. Men till exempel, som ett konkret exempel. Min mammas sjukdom
och vår familjs situation skulle ju kunna vara ett bevis på att Gud inte finns. Min pappa, han var pastor. Vi var alla engagerade i kyrkan. Det var många i vår församling som bad till Gud att mamma skulle bli frisk. Men inget hände. Alltså kan ju inte Gud vara god, eller så finns han inte. Det är enkel logik. Fallet avslutat. Vi går vidare. Men det var inte vår familjs berättelse. Det var inte mammas och pappas berättelse. Johannes, en av lärjungarna till Jesus, skriver i sin bok att Gud är kärlek. Och vi i vår familj, vi upplevde mycket kärlek. Vi upplevde glädje i vår familj. Och jag har sagt det många gånger, men min mamma och pappa visade oss barn vad kärlek handlar om. När de älskade varandra i både lust och i nöd. För mamma och pappa och för mig så var Gud tryggheten när mycket annat var svårt. Som någon skulle säga att det kan inte finnas någon god Gud när det finns så mycket lidande, så skulle jag vilja svara: varför skulle du vilja ta bort den tryggheten från till exempel min mamma som levde i lidandet? Och ta bort liksom Gud från henne bara för att din logik inte går ihop. Och jag skulle också vilja säga att jag lovar, det går faktiskt att få ihop en tro på en god Gud samtidigt som det finns orättvisa och lidande. Det måste inte finnas någon motsättning där. Och vi hinner inte gå in så djupt på den argumentationen nu. Men om det här är det som du brottas med, om det här är ditt största hinder mot tron, det kanske till och med är så att du ser ner på kristna på grund av det här, så skulle jag vilja utmana dig. Hör av dig till mig. Alltså, jag tar jättegärna det samtalet. Och det är inte för att liksom övertyga dig om någonting, för det är inte säkert på att jag kan göra. Men du kanske kan få ett annat perspektiv på det här. Och förstå att det går faktiskt att tänka på olika sätt när det kommer till de här frågorna. Och då kan vi också få en större förståelse för hur andra tänker. Eller så är det kanske så att du själv är kristen och känner att tron vacklar på grund av de här frågorna. Så du får jättegärna höra av dig. Skicka ett mejl, ring eller prata med någon annan. För att när vi pratar med någon, när vi liksom får lyfta våra tankar och få bolla den med någon annan, så är det faktiskt så att då är det lättare att se från olika perspektiv och inse att det som jag brottas med kanske inte måste vara hela sanningen. Det som vi kan komma överens om nu, det är i alla fall att lidande, det bevisar att en Gud som inte tillåter lidande existerar inte. Finner du med på det? Alltså, det finns ju lidande i världen. Det är helt uppenbart. Alltså så kan det inte finnas en Gud som inte tillåter det. Det vore ju knäppt, eftersom att det finns ju lidande. Och grejen är att kristna har aldrig trott på den guden. Vi har aldrig trott på en Gud som inte tillåter lidande. Det är faktiskt till och med ännu värre än så. Vi tror på en Gud som lät det värsta tänkbara hända för den godaste tänkbara personen. Mer om det alldeles strax. Men vi är ju alltså då inne på den sista delen på vår serie om saker som Gud använder för att våran tro ska växa. Om du har missat de första delarna så får du jättegärna titta på gudstjänsterna från maj. Så får du med dig hela den här serien med olika delar som handlar om tro. Jag tror faktiskt att du kan få med dig lite nya perspektiv när det gäller det här ämnet. Och titta gärna också på introduktionen från en
18 april när jag kommer prata lite mer om liksom, övergripande vad tro enligt Nya testamentet handlar om. Det vi har pratat om de här veckorna, det är för det första praktisk undervisning. När Jesus talade till sina lärjungar och säger att den som hör mina ord och handlar efter dem. Alltså att tron är inte bara fina tankar, en fin filosofi, utan tron får liksom sin bärighet. Det handlar om, det är när vi agerar på det som Jesus talar om. Och när vi gör det så upptäcker vi att det han säger faktiskt fungerar. Och när vi får den erfarenheten med oss så växer våran tro. Det andra vi talar om, det är personligt tjänande. Om det första handlar om mina egna val, alltså mitt liv, så handlar det andra om att jag faktiskt behöver sträcka mig ut och tjäna andra människor. Och när jag gör det så finns det också en stor chans att jag faktiskt upplever hur min tro fördjupas och växer. Den tredje saken talar vi om andlig disciplin. Om jag vill ha någonting gott i mitt liv så bygger det ofta på att jag faktiskt är disciplinerad, att jag gör det. Att saker som kanske börjar som någonting som jag känner att jag borde göra kan efterhand, när det kommer in i mitt liv, bli någonting, saker som jag vill göra. Och där talade vi om bönen. Vi talade om bibelläsandet, att ha den här liksom samtalet igång med Gud. Vi talade också om generositet, givande, som en andlig disciplin. Men också att mötas som troende, att uppmuntra varandra, att se varandra. Att ha med det som en rutin, en disciplin i sitt liv, att faktiskt träffa andra troende människor. För det är någonting som bygger och låter våran tro få växa. Den fjärde saken som jag talade om förra veckan, det är välsignade relationer. Alltid när vi talar om tro, när vi hör en berättelse om tro i någon människas liv, så i princip alltid så innefattar det andra människor. Den där ungdomsledaren kanske som betydde mycket för min tro. Den där vännen, syskon, föräldrar. Personer som på olika sätt har haft en avgörande betydelse för min relation. Och när jag förstår att välsignade relationer har en avgörande roll i för min tro. Ja, men då behöver jag ju öppna upp för relationer. Jag behöver ju se att jag kan liksom ta in andra människor i mitt liv. För andra personer är viktiga för mig och för min tro. Och i det så förstår jag också att jag själv kan vara viktig för andra människors tro. Det som vi ska titta på idag, det handlar om avgörande händelser. För om man lyssnar på människor och deras berättelse om deras tro, så finns det ofta särskilda händelser som har haft betydelse. Det kan vara positiva saker, det kan vara den där resan som man gjorde som fick en att se på ett nytt sätt. Det kan vara en naturupplevelse. Ofta tror jag det är när man får ett barn, att man får ett helt nytt liksom, perspektiv på livet. När jag känner min kärlek till mitt barn och förstår att Gud älskar mig som sitt barn, att jag får uppleva den där kärleken på ett nytt sätt. Det kanske kan vara en nya möjligheter, kanske på jobbet och så vidare. Saker som gör att man känner att wow, vad härligt, Gud är med. Men så har vi också de där jobbiga sakerna. Sjukdom som drabbar, skilsmässa, ett förlorat jobb, kanske ett förlorat barn. Och så undrar vi, var är du Gud? Vart är du någonstans? Och du kanske är där just nu, i en sån där omständighet. Och du behöver någonting. Och du är inte säker på vad det är för något. Du är inte säker på att det ens finns något. Men det där tuffa, det kan öppna dörren och få oss att reflektera över livet
och de här andliga frågorna. En av de stora kristna författarna, C.S. Lewis, han säger i sin bok Lidandets problem: Gud viskar till oss i vår njutning. Han talar till våra samveten och ropar till oss i vårt lidande. Det kan vara så att du går igenom någonting i ditt liv just nu som gör att du ställer viktiga frågor som du kanske inte har gjort på länge. För många av oss är vi helt okej utan Gud tills vi inte är okej längre. Och i det svåra så kan liksom den där flämtande lågan av tro få nytt liv igen. Jag säger inte att vi måste gå igenom tuffa saker för att tro. Titta som sagt gärna på den här serien om tro. Så talar jag om flera saker som Gud använder för att låta vår tro växa. Och det här är en del av dem. Men det som gör att lidande kan väcka frågor om tro, det är att vi hamnar i ett annat läge. Livet kanske hamnar lite på paus. Jag ställer nya frågor. Jag hamnar kanske i ett läge av ödmjukhet. Kanske en känsla av att det här klarar jag inte av själv. Alltså att jag blir beroende av någon annan. Och så sträcker man sig ut för att finna den där famnen av hopp och tröst. Du kanske är lite skeptisk och tänker att är inte tanken på Gud då bara ett sätt att skydda oss från det jobbiga? Och att det blir lite grann som en sån där mental snuttefilt. Och att det är lätt att säga att Gud är kärlek och helt enkelt bortse från konflikten mellan att Gud skulle vara kärlek och lidandet i världen. Och vi skulle kunna ha långa filosofiska samtal om det här. Men det som jag talar om här är inte bara en allmän filosofisk tanke om Gud. Utan det som den kristna tron är en frukt av och som faktiskt avgör vår syn på Gud, det har sin grund i en grupp människor som fick vara med om något omvälvande i mötet med Jesus. Vi har Matteus som var tullman, Markus som kände Petrus och Lukas som intervjuade de som hade varit tillsammans med Jesus. Vi har Johannes och Petrus som var bland de första som Jesus kallade. Och de var med hela tiden. Och så har vi Paulus som hatade de kristna, ville döda dem, men sen blev själv en kristen. Om Nya testamentet stämmer, vilket jag tror att det gör, så levde de här människorna i verkligen centrum för när Gud agerade i världen. Och de här personerna som levde nära Jesus, både män och kvinnor, de fick lida något enormt på grund av sin tro. De fick uppleva verklig orättvisa och fysiskt lidande. Ändå så höll de fast vid tron på en god Gud. Johannes, han är den som introducerar det här till världen att Gud är kärlek. Och han gör det när alla hans vänner har blivit dödade. Jerusalem är förstört och han själv är fängslad. Och det borde inte finnas något tecken på att Gud är kärlek. Om vi då skulle kunna fråga Johannes, men Johannes, var kan du se kärleken i världen? Då tror jag att han skulle svara att ja, du har rätt. Från mitt perspektiv så är världen i kaos. Men jag säger dig att jag såg in i ögon av kärlek när jag tillbringade tid med Jesus. Och jag är övertygad om att Jesus var Gud förkroppsligad. Och om Gud är någonting som liknar Jesus, då lovar jag dig att Gud är kärlek. Om vi tänker på det, så är det inte så att en stor del av lidande som vi ser, det som skapar mest lidande, det är det som vi själva skapar. Alltså den mänskliga ondskan. Det här giriga begäret som skapar så mycket elände. Och när vi tänker på det sättet kan vi också se att egentligen hela handlar Bibeln om hur Gud vill rädda oss
från det. Och då handlar det inte först och främst om ondskan någon annanstans där borta. Utan att liksom Bibeln pekar på vårt eget liv. Vad händer här? Och att Gud vill rädda oss från den ondskan som finns där. Och det var det här som lärjungarna såg. I Jesus så såg de en väg hur ondskan och syndens makt kunde brytas. Jesus, han visade på ett liv som Gud ville för mänskligheten. Alltså det Gud ville för mänskligheten var det liv som Jesus visade. Och det ironiska i det är ju att prästerna som skulle vägleda folket och verka för att bevara och fördjupa tron, de blev så provocerade av Jesus när han visade detta som de egentligen var liksom väktare av. De blev så provocerade att de ville döda honom. De ville bevara religiösa och kulturella strukturer. De här strukturerna, de var orättvisa. De band människor faktiskt i lidande. Och Jesus, han visade på något så radikalt annorlunda. Han visade människorna Guds kärlek. Och han visste att om han skulle leva det livet fullt ut så skulle det kosta honom hans liv. Men han var beredd att göra det. Eftersom att han visste att i honom skulle människorna få kraft att möta lidande i världen och i sin egna liv. Lärjungarna, de skulle nog ha svarat att det finns ingen konflikt mellan Guds godhet och världens lidande. Guds godhet är ju, kära någon, lösningen på svårigheterna. Och vi är beredda att göra allt vi kan för att världen ska få veta det. Jakob, som var bror till Jesus och senare ledare för församlingen i Jerusalem, menar också att lidande säger någonting om våran tro. Han säger så här: skatta er bara lyckliga, mina bröder, när ni utsätts för prövning av olika slag. Ni vet ju att om er tro består provet, ger den uthållighet. Vad betyder det? Jag tror att i lidandet så blir det tydligt vad min tro är byggt på. När allt är frid och fröjd så behöver man inte reflektera så mycket om sin tro. Men vi vet inte riktigt vad vi tror förrän tron har blivit testad. Och anledningen till att man kan uppleva att tron faller sönder när man möter lidande är för att i lidandet upptäcker man kanske för första gången vad man verkligen tror. Och om den tron då inte är förankrad i verkligheten, utan det kanske bara är någon tanke, liksom ett ideal som man följer, så upptäcker man att det där funkar ju inte när liksom kraschade mot verkligheten, så är risken stor att den faller. Men det måste ju inte då innebära att Gud inte finns, utan det är snarare att det handlar om min uppfattning om Gud. Men om tron istället hittar den där grunden och består provet i prövningen, ja, men då växer tron. Inte trots lidandet, utan faktiskt tack vare lidandet, alltså att den växer. Att den kan bli stark, att den kan bli uthållig. Och så har vi då det här tillfället när Jesus äter den sista måltiden med sina lärjungar. Han talar om sitt lidande, men de förstår inte vad han talar om. Och så vänder han sig till Petrus och säger att hans tro på honom, alltså Petrus tro på Jesus, hans tillit och överlåtelse, den kommer att testas. Man säger också, vi läser det här i Lukas 22, 32. Men jag har bett för dig att din tro inte ska ta slut.
Och när du en gång har vänt tillbaka, så styrk dina bröder. Petrus, han reagerar och han svarar, men med dig Herre är jag beredd att gå både i fängelse och döden. Det var det han trodde. Men det skulle visa sig att hans tro var förmodligen mer baserad på hans egna ambitioner och kanske på en annan bild av Guds rike än det som faktiskt Jesus kom med. Och när den tron, alltså kanske den här felaktiga tron, testades, då visade det sig att han var inte redo. Han misslyckades. Den höll inte ens för en flicka som frågade honom om inte han var en av lärjungarna. Senare, efter att Jesus hade uppstått, så samlade han lärjungarna. Han tar Petrus till sig och tar han lite vid sidan av och ger honom ett särskilt uppdrag att leda de andra. Han blev utvald att bli ledare för hela den Jesusrörelse som nu skulle starta. Men han hade ju misslyckats. Hur kunde Gud, liksom Jesus, välja honom? Jo, men misslyckandet hade också visat vad tron verkligen handlade om. Och i den här omorienteringen för Petrus, i det här misslyckandet och liksom den här bearbetningen av det, så hade hans tro och tillit till Jesus vuxit. Och i det så fick han sen leda de andra. Ungefär 2 månader senare så är Petrus och Johannes på väg upp mot templet för att be. Och där så passerar de en man som hade varit lam sedan födseln. Det var en man som var i 40-årsåldern. Han sitter där och tigger, som han alltid hade gjort. Och Petrus möter den här mannen och säger, se på oss. Och mannen, han tittade spänt på dem och förväntade sig att han skulle få något. Men Petrus, han säger, silver och guld, det har jag inte. Men vad jag har, det ger jag dig. I Nazaren Jesu Kristi namn, stig upp och gå. De tar och reser honom upp. Och mannen är botad. Petrus och Johannes, de går sedan in i templet. Och mannen följer efter och är helt överlycklig. Han hoppar och prisar Gud. Och folket känner igen den här tiggaren som har suttit där vid porten i alla år. Och folket fylls av bävan och häpnad. Och det här, det skapar spänningar i området. Och Petrus och Johannes, de blir arresterade och sätts i häkte över natten. Nästa dag så samlas de höga styresmännen, de äldste och skriftlärda. Och där fanns Hannas och Kaifas. Och Petrus förs då fram inför det här rådet. Och nu står de alltså inför samma människor som bara några veckor tidigare hade dömt Jesus till döden. Det var Kaifas som hade liksom uttalat de här orden i rättegången mot Jesus. De som hade sett till att han skulle bli förd till Pilatus och bli korsfäst. Petrus och Johannes visste alltså att de här männen som de nu stod inför drog sig inte för att till och med döda för att upprätthålla sin ordning. Det här samtalet som de nu skulle ha handlar alltså om liv och död. Så där står de och rådet frågar, genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort det här? Alltså underförstått. Ni kommer väl inte påstå att ni följer den där nazarenska rabbinen som vi hade ihjäl. Det här är ert tillfälle att komma undan. Allt ni behöver säga att nej, vi vet inte riktigt hur det gick till. Alltså vilket namn. Nej. Men Petrus, han fylls av den helige ande. Och genom hans svar så är det faktiskt som att han skriver under sin egen dödsdom. De hade frågat, i vilket namn har ni gjort det här? Och Petrus,
Det är som att han rötar på ryggen. Han är nog fängslad. Han säger, ni äldste och folkets ledare, när ni idag ställer oss till svars för en välgärning mot en sjuk och vill höra hur han har blivit botad, då ska ni veta, ni alla och hela Israels folk, att det skedde genom Nazaren Jesu Kristi namn. Alltså, det här är, ja, snacka om kaxig eller mod, dumdristigt. Men det är verkligen så här att de frågor vi liksom har reda på, i vilket namn är det här? Och Petrus, han vill verkligen försäkra dem att de förstår vad han menar. Han säger genom Nazaren, Jesu Kristi namn. Och visst, det fanns många som hette Jesus. Förmodligen flera nazareer som hette Jesus. Men så han vill verkligen göra det klart för dem att de vet vem han pratar om. För han fortsätter, tack vare honom som ni korsfäste. Vi pratar inte om vem som helst där, utan ni vet vem jag pratar om. Och så fortsätter han, och som Gud har uppväckt från de döda. Så står den här mannen frisk framför er. Låt det inte vara någonting, något tvivel om vem vi talar om här. Ja, och så står det att när de såg hur frimodiga Petrus och Johannes var, när de såg deras mod, när de såg deras tro och märkte att båda var enkla och olärda män. Det här var män från Galileen. De här personerna var inte i närheten av att röra sig i deras kretsar. Det här var människor som prästerna föraktade. Vad fick de? Var fick de sitt mod ifrån? Hur kunde de stå här inför dem och tala på det sättet? När de såg deras frimodighet förmånade de sig. Och de kände igen dem som följeslagare till Jesus. Och när de såg mannen som hade blivit botad stå där tillsammans, så blev de svarslösa. Petrus och Johannes och de andra lärjungarna, de hade misslyckats flera gånger. Så var kom den här frimodigheten ifrån? Jo, när deras tro hade blivit prövad, så hade den sanna tron mejslats fram. Och där stod de nu med full tillit på vem de följde. Tron för dem var knappast någon snuttefilt, utan tron för dem var snarare sån här riktig dunderhonung. Alltså, de fylldes med kraft och de vågade stå upp för det de trodde på. Så vad är det då som avgör om det jag möter leder bort från tron eller gör den starkare? Ja, för det första så tror jag att vad det är jag tror har betydelse. För det kan ju handla om att det jag tror på är kanske ett felaktigt antagande. Som jag sa i början, att om jag tror att en god Gud måste innebära en god värld, så har jag ett felaktigt antagande. Eftersom en god Gud kan ge oss kraft att besegra det onda. Och jag vet att det finns massa att diskutera när det kommer till det här, men själva principen är ju viktig. Vad som är rätt kristen tro behöver såklart också vara Jesuscentrerad. Jesus är centrum för den kristna tron. Och har man honom i centrum, hans liv, hans undervisning och hans försoning, ja, men då kommer man nära det som kristna tron handlar om. Det kan också handla om att man kanske gör anspråk på saker som faktiskt aldrig har lovats. Alltså att om jag tror att det här har Gud lovat och så upplever jag inte det, då tvivlar jag på Gud.
Det kanske är att om jag bara tror tillräckligt starkt eller litar på Jesus tillräckligt mycket, så kommer jag att leva ett långt och hälsosamt och framgångsrikt liv. Om jag tror det, då har jag nog inte läst Nya testamentet. I Gamla testamentet kan vi läsa om löften till det judiska folket om att leva länge i landet om de följer Guds lag. Medan i Nya testamentet så är det snarare att de som älskar Gud togs hem tidigt. Det är samma Gud, men olika uppdrag i olika tider. Så på vilket sätt jag tror avgör hur jag tolkar mina omständigheter. Och då handlar det också om vem jag lyssnar till. Vilka röster är det som jag låter få företräde i mitt liv? Det har ju betydelse för hur jag ser på tron. Och det avgör då hur jag placerar in händelser som jag är med om i den här berättelsen som Gud har gett oss. Och det här avgör sen då om min tro stärks eller om den undermineras när jag möter svårigheter. Men när jag är i det så kan jag få be till Gud. Gud, hjälp mig att se vart du är i det här. För det är ju så att om vi kan se att Gud är med oss, så kommer tron kunna stärkas vad vi än möter. Jag kommer avsluta med detta och tar oss tillbaka till den här sista måltiden, när Jesus och lärjungarna bara var några timmar från det där fruktansvärda att Jesus skulle arresteras och dödas. Lärjungarna, de var bara timmar ifrån att få sin tro verkligen att liksom smulas sönder. Och det här skulle bli ett test som de alla misslyckades med. Så kvällen innan Jesus alltså arresteras, så försöker han verkligen få in det sista budskapet i sina lärjungar. Och han sa till dem, och han kanske säger det till dig. Det kanske särskilt till dig idag. Han sa att jag berättar för er vad som kommer hända. Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. Alltså han förbereder dem på att liksom, jag har kontroll. Jag vet vad jag ska gå in i. Och efter att det här har hänt så ska ni veta att jag visste det. Och lita på att jag är med. Det är som att han menar att nu är liksom på gång att omständigheterna kommer förändras brutalt. Det kommer ändras snabbt. Men om ni stannar i mig, om ni är sammankopplade med mig, om ni fortsätter att se världen som jag har lärt er att se den, så kommer ni ha frid. Man fortsätter. I världen får ni lida. Vilket löfte. Det är liksom inte ett löfte som man brukar hitta på en badrumsspegel. Liksom, att i världen får ni lida. I världen, det här måste jag komma ihåg. Nej, men trots det fruktansvärda som Jesus precis ska gå igenom, så säger han, i mig kommer ni ha frid, i världen kommer ni få lida. Och sen kommer det, men var inte oroliga, lita på mig, luta er mot mig, tro på mig, för jag har besegrat världen. Och det var precis vad lärjungarna skulle komma att göra. Och det är därför vi är här. Världen är trasig, men Gud är trofast. De som var närmast Jesus, de bekräftade det. Och det finns säkert människor i din omgivning som har gått igenom svåra saker, som också kan bekräfta det. Att Gud faktiskt är god. För mitt i svårigheten så har de upptäckt att tron består. Och efteråt kan man säga hur tron blir djupare, rikare och modigare.
Det här har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var inte oroliga. Lita på mig. Tro på mig. För jag har besegrat världen. Ska vi be. Tack Herre för den här dagen. Jag tackar för varenda en som lyssnar idag. Som tittar på den här gudstjänsten. Tack för att vi kan få uppleva att du är hos oss just nu. Tack för att vi kan få din frid. Och att vad vi än går igenom så kan vi få lita på att du är med oss. Att du kan visa oss vägen hur vi faktiskt kan få vara med och besegra ondskan. Att vi kan få vara med och välsigna den värld som vi lever i. Tack för att du hjälper oss, att du leder oss. Tack för att du vill ge oss tro, att du vill ge oss mod. I Jesu namn vi ber. Amen. Det finns en gammal dikt om en man som sitter och minns sina somrar vid Fäbovallen. Alltså nu är det här på ett språk som inte många förstår längre. Det är en gammal hälsingedialekt och Ovanåkersmål. Men den slutar i alla fall så här. Och när hösten och vintern kommer och allting det blir bara grått, då är ni att leva på minnen från alla de sömrer som gått. En gång när jag läste den där så var det fel på sista ordet. Istället för att då tänker jag leva på minnen från alla de somrar som gått, så läste jag från alla de somrar jag fått. Så det var ju lite tokigt. Eller? Det var inte så dumt ändå. För tänk om man på nyårsafton, istället för att sucka över det år som gått, kunde liksom tacka för det år man hade fått. Det får liksom en annan ton i hela. Trots att det är bara en enda liten bokstav som skiljer de där två orden åt, så får det en annan ton av tacksamhet. Och jag tror att om man kan leva sitt liv med den grundtonen, så blir det lite lättare att också möta livets motgångar och svårigheter. Så, och även om den där grå vardagen inte kommer att bli någon färgsprakande fest, så tror jag ändå att med den inställningen till livet så kommer vardagen och bli lite ljusare grå. När vännerna hälsade mig gott nytt år, så tänkte jag dystert på tiden som går, på året som rusat så bråttomt förbi, en vemodig melodi. Men sen tänkte jag tvärtom på allt som mig hänt, på vänner jag mött och all glädje jag känt. Och sakta förändrades visans refräng och fick en helt ny poäng. Låt tacksamheten bli din livskompanjon, det vardagsgrå får då en ljusare ton. Istället att sörja för året som gått, jag tackar för året jag fått. En kväll i september när mörkret kom fort, jag tänkte på allt som jag inte fått gjort, på huset som skulle ha målats i år. Det var ju så nyss det var vår. Men jag tänkte igen att jag faktiskt hunnit en del, och väggen mot söder den fick ny panel. Så istället att sörja den sommar som svann, jag gladdes åt allt jag hann. Den glädjen ger livet en ny motivation,
Det vardagsgrå får då en ljusare ton. Istället att sörja för sommaren som gått, jag tackar för sommaren jag fått. När ungarna tar all din tid och din ork, och huset är fullt utav kläder på tork, choklad kokar över och såsen bränns vid, man har aldrig själv någon tid. Men tänk om du visste vad livet mig lärt, att slitet med barnen det är allting värt. Så var tacksam för vardagen om än den känns grå, och tiden du har med de små. Den tacksamheten blir ny motivation. Det vardagsgrå får då en ljusare ton. Istället att sörja för dagen som gått, så tacka för dagen du fått. När jag går till sängs, den är dagen är slut, då knäpper jag händerna någon minut och tackar för dem jag har träffat idag, och tänker vad bra man kan ha. Så jag sagt det förut, men jag säger igen, låt tacksamheten bli din trognaste vän. Då får du det vackraste ord som jag vet, ordet förnöjsamhet. Förnöjsamhet är som en vunnen miljon, det vardagsgrå får då en ljusare ton. Istället att sörja för dagen som gått, så tacka för dagen du fått. Ja, jag tackar för dagen jag fått. Än en gång, tack Christer och Britt-Marie. Det är så att nästa vecka, som vi hörde här i början, så kommer vi börja med fysiska gudstjänster. Vi kommer hålla oss till de restriktioner som finns, att vi får vara max 50 stycken här i lokalen. Vi kommer att öppna upp sidoväggarna så att vi får luftigt och rymligt i den här lokalen. Vi kommer anvisade platser. Har man sjukdomssymptom ska man naturligtvis stanna hemma. Vi behöver hålla kvar restriktionerna, men vi är tacksamma för att vi börjar se en öppning nu, för att faktiskt få träffas. Och vi kommer att ha då även det här liksom gemenskapen kring nattvard. Vi kommer också ha offergång nu då den 6 juni nästa söndag. Så välkomna hit. Vi får se hur det blir framöver med våra YouTube-sändningar. På något sätt kanske det kommer fortsätta framöver. Men det finns ju tillgängligt att gå tillbaka, att titta. Gör gärna det. Men ha nu en välsignad vecka, så hoppas jag att vi ses fysiskt framöver här. Gud välsigna dig.